Salen, och då veckan därpå en tredagars möteserie på Bjärka. Så jag är väldigt tacksam om ni vill vara med och be till Gud för de här kampanjmötena, att det får bli till välsignelse och frälsning för någon människa, helande och upprättelse. Vi är i behov av varandra som kristna, både när det gäller förbön och också när det gäller medel. Så känner du att du vill vara med och stödja mig på den här mötesserien där uppe, så är jag tacksam för det. Men först av allt så är det, behöver bli förbön för att Guds vilja får ske. Tack och lov. Ja, det som har talat till mig de här sista veckorna, det är just det här med himlen. Hur många så är det som tror på att det finns en himmel? Och jag ser din hand. Det var alla som var här. Vi tror att det finns en himmel. Och det som har talat till mig den här sista tiden, det är just detta att vi behöver att få lite mer av himlen ner på jorden ibland oss som Guds folk. Vi behöver att få nya himlavisioner så att vi inte är så fast i jord och värld, så att vi inte ser och förstår vad Gud håller på med i dessa tider. Gud är verksam. Gud vill göra under, men han behöver ett folk som samarbetar med honom. Och då är det väldigt viktigt att vi också läser Guds ord och står på ordets grund. Och just det här med himlen har blivit väldigt levande för mig i de här sista veckorna. Så jag tror att vi behöver en ny erfarenhet, en ny upplevelse. Att himmelen, det är ingen inbildning. Det är inte någonting som vi går och fantaserar om att vi ska få vara med om, utan himlen är en verklighet, mera verklig än den fysiska världen som du och jag både ser och rör oss i. Himlen är en plats, är ett rike som Bibeln talar om aldrig ska falla eller gå under. Alla som tror på detta rike kommer en dag att få uppleva det slå ut i full blom och i full verklighet. Så man kan väl säga att det vi ser av underbara saker här på jorden, det är bara svaga kopior av det som vi som Guds folk en gång ska få vara med om, när den här jordiska slöjan dras åt sidan och vi får uppleva att det vi har trott på och det vi har hoppats på blir en levande verklighet för oss. Amen. Halleluja. Och därför så vill jag börja med att läsa några bibelvers här tillsammans med er. Och nu tog jag med mig min norska bibel här för att jag skulle vara säker att ni får det in i alla fall lite på norsk. Och det som har en speciell broder ifrån Gamla testamentet som har blivit väldigt levande för mig de här sista veckorna, och det står i Första Moseboken, det 28 kapitel, och vi kan börja läsa ifrån den 10 versen där.
första Moseboken 28:10. Det är en fantastisk berättelse det här. Jakob tog nu avsted från Beersheba och gav sig på väg till Karan. Och han kom till ett sted där han blev natten över, för solen var gått ned. Och han tog en av stenarna där på stedet och la den under hodet. Och så la han sig till och sova där. Har du, Ariel, har du någon gång sovit med en sten under huvudet? Har du försökt det? Har du det? Har du haft en sten under huvudet någon gång? Men den här mannen, det står om att han la sig och sova med en sten under huvudet. Det var en ganska hård huvudkudde, eller hur? Men det är intressant det här. Och då hade han en märklig dröm. Se, en stige var rest på jorden och toppen nådde till himlen. Och se, Guds änglar steg upp och steg ned på den här stegen. Och se, Herren stod överst över den och sa: Jag är Herren din far Abrahams Gud och Isaks Gud, och det land var du nå ligger vill jag ge dig och din ett. Och din ett skall bli som stöve på jorden. Du skall utbreda dig mot väst och mot öst, mot norr och mot söder. Och i dig och i din ett skall alla jordens släkter välsignas. Se, jag är med dig och vill bevara dig var du går. Och jag vill föra dig tillbaka till detta landet. För jag vill icke förlata dig för jag har gjort det jag har sagt dig. Då Jakob vaknade av sin sömn sa han: sannerlig, Herren är på detta stedet. Och jag visste det icke. Han blev grepet av frykt och sa: vår förfärlig är icke detta sted. Här är sannolikt Guds hus. Här är himmelens port. Och Jakob stod tidigt upp om morgonen. Och han tog den stenen han hade lagt under hodet. Och reste den upp som en minnesten. Och så hällde han olja ut över toppen av stenen. Och han gav stedet namnet Betel. För hette det Lus. Och Jakob gjorde ett löfte och sa: Där som Gud vill vara med mig och bevara mig på denna min färd och vill ge mig bröd och äta och klä till och klä mig med, och jag kommer tillbaka till min fars hus i fred, så skall Herren vara min Gud. Och denna stenen som jag har rest till minnessten skall vara ett Guds hus. Amen. Och så måste jag ta med också en par vers ifrån Andra Korinthierbrevet 4. Andra Korinthierbrevet 4. Har du din bibel med så kan du följa med här. Andra Korinthierbrevet 4:18. Vi har icke det synliga för öje, men det osynliga. För det synliga varar en kort liten stund, men det osynliga är evigt. Vi vet ju att om det tältet som vi lever i på, alltså 5:1, lever i på jorden blir brutt ned, så har vi en byggning som är av Gud. Ett hus som icke är gjort med händer, evigt i himmelen.
Amen. Den här berättelsen som vi har läst om i Gamla testamentet är ju i grund en fantastisk upplevelse som den här brodern får vara med om. Och den här mannen Jakob, han hade alltså fått i uppdrag av sin pappa att han skulle inte gifta sig med en kvinna från det område där de levde, utan han skulle dra tillbaka till sina släktingar i Kaldén för att där skaffa sig en hustru från någon av familjen där. För de här människorna som de levde ibland där nu Israel nu befann sig, så tillbar man en massa avgudar av stock och sten, och man till och med offrade sina barn till de här avgudarna. Och därför så säger alltså Jakobs pappa till honom att nu får du åka iväg och skaffa dig en fru från våra släktingar som tror på en levande Gud, som inte tillber avgudarna. Och Jakob, han ger sig ut på den här färden. Och jag kan tänka mig att när han går fram på det, reser med sin åsna och kanske hade några följeslagare med sig, så gick han där och funderade och tänkte på: hur ska min framtid se ut? Hur ska det bli framöver? Hur många barn ska jag få? Hur ser den här kvinnan ut som nu Herren ska ge mig? För han var helt säker på att det här var en Guds plan och Guds vilja, att han skulle ut på den här resan. Och han åker iväg alltså med den här förvissningen och tron att den här guden som vi tror på, Abrahams, Isaks och Jakobs gud, han är en gud som kan göra vad han vill, både i himlen och på jorden. Och så drar han iväg med denna förvissningen att Gud ska låta det lyckas på hans resa. Amen. Och det är väldigt viktigt också i den här tiden som vi nu lever i, att vi har en trons fulla visshet att den Gud som vi tror på, han står bak sitt ord och sina löften. Amen. Och vi talar här alltså om saker och ting som är osynliga för det mänskliga ögat och det mänskliga eller det närvarande. Om vi nu läser för exempel Hebreerbrevet 11 och 1, så står det så här: tro, det är full visshet om det som man hoppas på, och en överbevisning om ting man inte kan se. För på grund av den så fick de gamla gott vittnesbörd. Och här är Jakob alltså inräknat. Och vi tror, så förstår vi, att världen är skapad av Guds ord, så det en kan se icke är blivit till av det synliga. Det här med tron sträcker sig alltså ut över allt vad du och jag kan se med våra naturliga ögon och med våra naturliga sanser. Det finns alltså en verklighet bak allt det här. Och det är det som Herren gjorde så levande för mig. Vi behöver att få lite mer himmelvisioner. Vi behöver att få erfarenheter och upplevelser
med Gud, så att vi vet på vem vi tror. Att vi verkligen vet vart vi är på väg. Och att genom allt så kommer Gud att föra oss igenom. Även om det ska gå genom eld och vatten, så har Gud gett oss löfte till alla dem som förtröstar på honom och litar på honom, att han ska vara med och hjälpa. Precis som nu Jakob tror att Herren ska vara med honom. Och så ger han faktiskt här en liten utmaning till Gud. Och så säger han: om nu Gud vill vara med mig på den här färden och ge mig mat och kläder och allt vad jag behöver, och att den här uppdraget eller den här resan jag är ute på, om det lyckas, då ska Herren vara min Gud. Amen. Han alltså ger här ett löfte och ett beslut. Att om jag får vara med om det här som nu min pappa har sagt till mig att jag ska göra, och att det blir så, då ska Herren för alltid vara min Gud. Amen. Och när han är på vägen här, så blir han ju trött och sliten. Och så kan det vara för oss trosvandrare här i världen. Ibland så kan trosvandringen bli ganska tuff. För Bibeln säger att vi har en fiende att kämpa emot. Bibeln talar om furstar och väldigheter, andefursta och väldigheten, som vi heller inte kan se med våra naturliga ögon. Och mycket av de här furstarna och väldigheterna, de har som mål att omintetgöra det Gud har tänkt och det Gud har planerat. Och därför så är det väldigt viktigt för oss att när vi är ute på den här trosvandringen, så att säga, mot målet, mot himlen, så måste vi ha det här förvissningen att även om det blir svårigheter under färden, så kommer den här Guden som jag tror på, han som har skapat himmel och jord, han kommer att föra mig igenom. Han kommer att ge mig vad jag behöver. Han kommer att välsigna mig, så att allt det som han har sagt och lovat går i fullbordan. Amen. Tror du på det? Amen. Halleluja. Och det är det som är det fantastiska. Att när vi läser bibelhistorien, så ser vi hur många av de här gudsmännen som fick en kallelse. Och Jakob var övertygad att Gud hade gett honom en kallelse, gett honom ett uppdrag. Och så när han lägger sig ned på den här resan med den här stenen under huvudet, då tänkte Gud så här att jag måste ge honom en upplevelse, en erfarenhet som han aldrig ska glömma. Amen. Och som Guds folk i den här tiden, då det är så många röster som ropar, och så många makter som strider om människans hjärta och tankar, så är det väldigt viktigt att man får upplevelser med Gud. Så man bara vet att man vet att man vet att Gud har talat, Gud har sagt, och Gud kommer att genomföra vad han har sagt. Amen. Amen. Halleluja. Så Jakob lägger sig ned där, trött,
Och då är det att när han har somnat, så träder Gud in på arenan. Amen. Tänk att Gud kan tala i drömmar och syner och uppenbarelser. För många gånger så är det nämligen så att vi är så fixerade av allt i den här världen, av alla röster som ropar, att när vi är vaken så har vi väldigt svårt att stilla oss så att vi kan se och vi kan höra Guds tilltal. Därför så läser vi många gånger i Bibeln att Gud talar i drömmar och i syner och också i olika uppenbarelser. Och Jakob, han får alltså vara med om någonting helt fantastiskt. Han upplever när han ligger där att han får skåda in i den himmelska världen. Amen. Det som han inte kunde se med sina naturliga ögon. Men här inne i vårt innersta väsen så finns det ett andligt öga. Amen. I vår ande finns någonting som Gud kan anknyta till. Och det var det som skedde. Gud anknöt här till Jakobs ande, till hans innersta väsen. Och där får han skåda in i himlen. Och så får han se en stege som reses rakt från jorden och rakt in i den himmelska världen. Och så får han se Gud själv på toppen av den här stegen. Och när Jakob vaknar så blir han så fascinerad, så chockad. Så han säger, hur fruktansvärd är inte den här platsen? Här är ju himmelens port. Himmelporten. Och han var så överväldigad över det här. Så när han har sansat sig lite grann, så reser han upp en minnessten. Och så står det, så smörjer han den här minnesstenen med olja. Och så säger han, det här är verkligen Guds hus. Här har Gud talat. Här har Gud uppenbarat sig. Amen. Halleluja. Och du och jag, vi behöver sådana erfarenheter. Vi behöver sådana upplevelser. Då vi bara vet att Gud har talat till oss. För det kommer dagar för varje troende. Det kommer dagar för varje trosvandrare då det blir mörkt och det blir svårt och det blir jobbigt och det blir kämpigt. Och då är det gott att ha en andlig erfarenhet med Gud. Därför så är det väldigt viktigt för dig och mig att vi inställer vår ande och vårt hjärta på att vi behöver få en sån här erfarenhet med Gud. Att vi vet att Gud har kallat oss. Att vi vet att vi är frälst. Att vi vet att vi tillhör Herren. Amen. Amen. Halleluja. Amen. Och den här upplevelsen som Jakob får, den är ju så fantastisk. För det handlar inte bara om Jakob där och då. Det handlar inte bara om att han skulle få en personlig upplevelse av Guds närvaro. Utan det här pekar framåt. Långt in i framtiden. Vad Gud skulle göra. Inte bara för Jakob. Men för alla människor som vandrar och trampar på den här jorden. Amen. Vad Gud skulle göra i framtiden, det var det som Jakob fick vara med och uppleva. För den här erfarenheten
eller pekar fram emot, halleluja, han som skulle komma och göra det möjligt för varje människa på den här jorden att få sina synder förlåtna, att få en upplevelse av vad det vill säga att bli ett Guds barn. Det vill säga bli född på nytt. Amen. Född av Gud. Halleluja. Och om vi nu ska fortsätta här och läsa när det gäller det här med troens kamp och troens strid för en troende, så har vi, kan man säga, i första Moseboken 11 så finner vi motsatsen till det som Jakob fick uppleva. Jakob såg alltså en stege rakt in i himlen. I första Moseboken 11 så talas det där om ett torn som var konstruerat av människor. Och detta tornet, det läser vi om, kallades Babels torn. Så när människorna växte till sig på jorden och blev flera och flera, så tänkte de så här: vi måste bygga oss ett torn. Låt oss bygga oss en by och ett torn som når upp till himlen, och låt oss göra oss ett namn, ellers blir vi spredt utöver hela jorden. Så här ser vi motsatsen till det som Jakob upplever. Jakob upplever att det är Gud som kommer till honom. Det är Gud som tar initiativet. Det är Gud som talar. Och det är Gud som uppenbarar sin vilja och sina planer. Men här talas om hur människorna börjar att skapa sina egna frälsningsplaner. Och så säger de: låt oss bygga ett torn som ska räcka upp till himlen. Idag, mina vänner, så har vi den här konfrontationen mellan världens ande, mellan andevärldens första och väldigheter å ena sidan, och så har vi de som tror på den här boken, Bibeln, som är Guds eget ord och som har upplevt att Gud har talat och uppenbarat saker och ting, som man bara vet att jag är frälst, jag är Guds barn, jag tillhör Herren och jag är på väg till himlen, till det land som Gud har berett för alla som älskar honom. Amen. Halleluja. Mina vänner, vi behöver be Gud öppna våra ögon så att vi ser att det vi har fått del av, det är inget mindre än en himmelsk kallelse vi har fått ta del av. Och därför så måste vi läsa Hebreerbrevet, det tredje kapitlet. Vad står det där? Björn, vill du läsa detta? Tredje kapitlet och den första versen fram till vers 6. Eller? Okej. Vi läser från vers 1. Därför, helige bröder, dere som har fått del i en himmelsk kall, ge akt på Jesus, den apostel och ypperste präst som vi bekänner. Han var ju tro mot den som insatte han, liksom också Moses var tro i hela Guds hus. Men Jesus är större ärevärd
än Moses. För han som bygget ett hus är ju större än värd än huset själv. Värt hus byggs ju av någon, men den som har byggt allt är Gud. Och väl var Moses tro som tjänade i hela hans hus för att vinna det som skulle förkynnas. Men Kristus var tro som son över hans hus. Och hans hus är vi. Så sant vi lika till änden håller fast vår frimodighet och det hoppet som vi rosar oss av. Amen. Vad läser vi här? Jo, vi läste alltså att vi har fått del i en himmelsk kallelse. Så det vi tror på och det vi predikar och förkunnar, det handlar inte om ett babelstorn som vi läste om här i första Moseboken 11. Då människorna försöker skapa sin egen frälsningsväg, sin egen räddning så att säga, och göra ett namn så att de skulle kunna inta hela jorden. Det var deras plan. Men så står det att Gud kom. Och så gjorde han om intet de här planerna. Och hör mina vänner. Alla mänskliga försök att skapa sin egen frälsningsväg och skapa sitt eget babelstorn kommer förr eller senare att falla. Det finns bara en frälsningsväg som för till himlen och som kan rädda dig och mig, rädda våra själar och föra oss in i det rike som Jakob fick se, den där himmelstegen som var rest upp och se Gud på toppen av stegen. Mina vänner, det hjälper inte vad människor idag försöker att skapa sin egen frälsningsväg. Det kommer de falla. Många har tänkt nu på att det här med EU, det ska bli den stora grejen som ska rädda Europa, som ska frälsa Europa. Men hör mina älskade vänner, allt det här där människans eget strev om att skapa sig en egen räddningsplanka. Det finns bara en ting som håller och det är den här bibelboken, halleluja. Och det är därför Hebreerbrevets författare säger här, det vi har fått del av, det är en himmelsk kallelse. Vi har fått ett kall från himlen, halleluja. Och Jakob han tänkte så här, det här det är Guds hus. Det här är en plats för himlens port. Och så reser han en sten och så smörjer han stenen med olja. Och så säger han, det här, den här guden som har talat, han ska vara min gud för evigt och för alltid. Halleluja. Och det här är ganska intressant. För den här stenen som Jakob nu smörjer med olja, det är en bild på den här levande stenen som Daniel profeterar om. Och Daniel får se i sin syn. Och han får se en sån här liten sten som blir riven loss av ett berg. Och den här lilla stenen börjar och krossa allt som reser sig mot den här stenen. Och så står det att den bara växer och växer och växer. Och till slut så intar den allt. Hör mina älskade vänner, halleluja. Den här stenen som Jakob reser, det är en bild på honom som är A och O, begynnelsen och änden. Han som är Kristus,
den smorde, den salvade, halleluja. Han är den levande stenen. Och han blev smord av Gud för att öppna en ny och levande väg. Like in i himlen. Amen. Like in i Guds rike. Så att du och jag, vi kan få såna här upplevelser med Gud. Så vi bara vet att Gud har talat till oss. Amen. Jag har fått såna upplevelser. Så jag bara vet att det är Gud som har kallat mig att predika evangeliet. Amen. Jag bara vet att det var han som talade. Jag vet att det var han som mötte mig och frälste mig och satte mig i frihet och gav mig en kallelse att predika ordet. Amen. Och varje frälst människa eller varje troende behöver såna här upplevelser. Även ni flickor här, Ariel och den andra, vad var det du hette? Mariana. Ja, jag har svårt att uttala det. Även ni behöver få uppleva att Jesus talar till er. Amen. För jag var bara 8 år första gången jag upplevde att Gud talade till mig. Amen. Så Gud kan tala till er barn. Amen. Och Gud kan möta er. Så att ni bara vet att Jesus är min frälsare. Jesus är min Herre. Jesus är min befriare. Och han är med mig. Vad än som händer i livet så vill han vara med mig. Och bevara och hjälpa och ge seger. Halleluja. Det är det som är så fantastiskt med denna himmelska kallelsen. Halleluja. Och så som Hebreerbrevets författare säger här, att tro, det är fullvisshet. Fullvisshet om att himlen är en verklighet. Om att Jesus lever. Och att han svarar på bön. Amen. Halleluja. Om du sedan läser i Johannes evangelium. Så talas det där om Natals möte med Jesus. I det första kapitlet och vers 47. Så talas det där om att en israelit som hette Natanael fick möta Jesus genom också sin kompis Filippus. Och Filippus säger till Natanael: kom och se, vi har funnit honom som alla profeterna har talat om. Kom och se honom som Jakob har talat om. Och alla profeterna. Ja, vem är han då? Jo, det är Jesus från Nasaret. Ja, är han ifrån Nasaret? Ja, men kan det komma någonting gott därifrån? Och då tänkte man på att Nasaret var känt för lite upproriskhet. Nasaret var känt för en genomfartsstad och det var många konstiga människor som ibland samlades där. Och det har varit mycket oroligheter också där. Och så säger Natanael: kan det komma någonting gott ifrån Nasaret? Men så kommer det då stunden då Natanael får möta Jesus. Och så börjar Jesus att tala till Natanael. Så säger: jag såg dig. Förrän Filippus kallade på dig, så såg jag dig under fikonträdet. Amen. Tänk vad underbart. Att Jesu ögon ser dig. Tänk att hans ögon står där överför
hela jorden. För att han med sin kraft ska stödja dem vars hjärta är helt med honom. Amen. Halleluja. Så när Jesus säger att förrän Filippus kallade på dig såg jag dig. Amen. Vet du det att från din moders liv såg Herren dig. Och då, och psalmisten säger det här är nästan lite för stort för mig för att fatta. Vad är en liten människa att du tänker på honom? Och så är han sån överväldigad. Kan det vara möjligt att Gud verkligen tänker på mig? Bryr sig om mig? Jag tänker att han gör det. Halleluja. Och när Natal får höra detta, att Jesus hade sett honom när han satt under fikonträdet. Oj. Hur kunde det gå till? Det handlar om den helige ande. Han ser, han känner varje människa, han känner alla behov och han vet precis vad du behöver. Så när Jesus möter Natanael så bara han avslöjar för honom. Jag har sett dig, jag känner dig. Och då säger han, du är Messias. Du är den smorde. Du är den stenen som Jakobs smorde med olja. Och därför så tror jag att du är den som har kommit för att förändra världen. Halleluja. Prisat vare Herrens underbara namn. För att han hör, att han ser och att han känner oss. Och att himlen är en verklighet. Ska vi läsa Jesaja 66? Jesaja 66, vad står det där? Så säger Herren. Himlen är min trone och jorden är en skammel för mina fötter. Vad slags hus kunde det bygga mig och hur skulle det finnas ett vilested för mig? Allt detta har ju min hand gjort och slik blev det allt detta till, säger Herren. Men den jag vill se till, det är den eländige och den som har ett sönderbrutt ond och är förfärdet över mitt ord. Amen. Här säger Gud till genom profeten. Himlen är min tron. Och jorden är en skammel för mina fötter. Amen. Det är den verkligheten. Amen, säger du. Varför är det så som det är idag? Hela jorden står nu på randen till ett tredje världskrig. Och det finns sån här galna världsledare nu som bara talar om för att döda och skövla och förstöra. Ja, det finns alltså krafter och makter och myndigheter. Bibeln talar klart om detta. Men allt det här, mina vänner, det vittnar bara om att vi går igenom en värld som är ockuperad av fientliga makter. Och det är bara den som har fått kunskap om en Gud som har all makt i himlen och på jorden. Det är bara den som har fått denna kunskap och denna förvissningen som kan klara av och bli beståndande
när allt det andra här i världen vacklar och rasar. Det finns någonting som håller, halleluja. Och det är tron på bibelboka, halleluja, som har blivit nedskrivet genom många gudsmän genom tiderna och vittnat om att den Gud som var med Jakob, som var med Abraham, Isak och Jakob, han håller på att förbereda sitt folk för den sista striden. Och Jesus ska komma tillbaka för att förlossa oss ur den här världen. Så när världens Babelstorn rasar, halleluja, då ska vi vara där och prisa lammet i det rike som aldrig kommer att vackla eller falla. Amen. Vänner, vi behöver få himlen ner på jorden. Och det är du och jag som tror på Jesus som ska se till att himlen kommer ner på jorden. För Gud, han vill använda dig och mig. Och han vill göra oss till kanaler. Så därför när ni samlas här för att lova och tillbe Herren och lovsjunga Herren. Vad är det vi gör då? Jo, vi bygger en plattform för Gud. För att han ska komma ibland oss. För att han ska visa sin makt. Och att han ska röra vid oss. Så att vi bara vet. Himlen är här. Himlen är inte någonting långt borta i framtiden. Utan himlen är här. Amen. Halleluja. Och här kunde jag tala om många sådana här gudsmän som har fått sett in i himlen. För exempel, om vi skulle ta ett exempel, Stefanus. Han hade vittnat och predikat om Jesus. Han hade betjänat många människor där i Jerusalem med boder. Och det står att han var full av tro och helig ande. Det vill säga, han hade himlen i sitt hjärta. Men så blev de här religiösa ledarna i Jerusalem, som inte trodde på att Jesus var den Messias som Jakob hade sett, denna himmelstegen. De gjorde uppror. Och så tog man Stefanus, förde honom utanför staden och så började man stena honom. Den ena stenen efter den andra. Man ville döda honom. Och när stenarna faller så reser han sig upp och så ropar han: nu ser jag himlen öppen! Och jag ser Guds son stå vid Guds högra sida. Halleluja. Och mitt under det att stenarna faller över honom och han blir dödad, så går han lovprisande rakt in i den himmelska världen. Halleluja. För det han visste, den här fysiska kroppen här, den kommer att dö en dag. Det visste han. Och när stenarna föll över honom där, så tänkte han: ja, det här kanske min sista stund på jorden, men jag går hem. Och så står det, han får se himlen. Och så står det, de blev så hatiska. Och de skrek i hat och ondska mot den här gudsmannen. För det att han kunde tro på något sånt. Att han kunde säga något sånt. Att se himlen öppen. Mina vänner, Gud vill öppna våra ögon så att vi får se att himlen är en verklighet. Halleluja. Hur är det, Ariel? Tror du på himlen? Amen. Du tror på Jesus. Och du också. Halleluja.
då står det att Jesus, han har skrivit era namn i livets bok där uppe. Amen. Så en dag ska Jesus komma och hämta alla de som väntar på honom och som är skriven i boken där uppe. Amen. Vilken underbar framtid de har som tror på Jesus som Guds son, som tror på Messias, den levande Gudens son. Halleluja. Vi kunde tala om många andra som är gudsmän som har fått sett in i himlen. Saulus från Tarsus, för exempel, han var på väg till Damaskus och skulle döda de kristna. Men hör mina vänner, där ute på Damaskusvägen så öppnar himlen sig. Halleluja. Och ett mäktigt ljus kommer. Och detta ljus är så mäktigt att det slår ner honom till jorden. Och han blev blind. Hans fysiska ögon blev blind. Och så faller han till jorden i skräck och fasa. Och så hör han en röst som säger: Saulus, Saulus, varför förföljer du mig? Varför dödar du mina tjänare? Vem är du, Herre? Och då svarar Jesus: jag är Jesus, honom så som du förföljer. Men gå nu in till Damaskus och där ska någonting hända med dig. Och så blev han ledd in i Damaskus. Och där fick Saulus från Tarsus bli fullständigt förvandlad. Fullständigt förvandlad. Halleluja. Det är det som är så fantastiskt. Att Jesus vakar över sitt ord, över sina tjänare och tjänarinnor. Och himlen är vårt mål. Gud välsigna dig som lyssnar. Gud vill ge dig en sån här tronsfulla visshet som Jakob fick uppleva. Att du bara vet att du är på väg till himlen. Att du vet vem du tror på. Och att du vet att Gud kommer att föra dig igenom. Tills du är framme. Amen. Fader, vi tackar dig för att du som kallade Jakob, du som kallade Abraham, Isak och Jakob att vara dina tjänare, för att föra fram din frälsningsplan för världen. Vi tackar dig Jesus för att vi behöver inte bygga vårt eget frälsningsvägar, vårt eget babelstorn. Men tack att vi kan få tro på detta underbara verkligheten. Att det du har gjort för oss på Golgata, då du ropade ut det fullbordat, då du dog för oss på korset, öppnades den här stegen till himlen. Så var och en som går in på denna stegen når målet himlen. Amen. Halleluja. Gud välsigna er i fortsättningen och tro och gör vad Gud har kallat dig till att göra. Amen.